bilar, bilar. Fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar. Görs av rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng. Det bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Assistansbilarna förbereder banan inför det stora loppet. Lastaren lägger för säkerhets skull däck runt de farliga svängarna. Polisbilen har med sig koner för att blockera banan från vanliga bilar. Kranbilen sätter dit trafikljuset vid startlinjen. Och detta är deltagarna i loppet. Små racerbilar. Titta, några av dem kommer med en bilförare. Bilar, kör ner. Loppet börjar snart. Bilarna startar sina motorer. Röd. Gul. Grön. Kör! Det är ett lopp där framme. De är så snabba. Alla bilarna klarade att åka igenom loopen. En snabb sväng. Oj, den gula bilen hann inte svänga. Bärgningsbilen lämnar garaget. Bärgningsbilen hjälper racerbilen att välta tillbaka. Nu måste du boxera bilen till reparation. Loppet är över för den gula bilen. Racerbilarna börjar med sitt andra lopp. Den blå bilen med nummer 5 leder. Alla klarade loopen igen. Svängen också. Bilarna åker igenom tunneln. Det genomskinliga röret. I svängen kör den lilla bilen om den gröna. Vem kommer att komma först? Hurra! Loppet är över! På tredje plats kommer den orangea bilen med nummer 2. På andra plats kommer den röda bilen. Och på första plats kom den blå bilen. Grattis! Efter loppet tar kranbilen bort trafikljuset. Gatsoparen städar banan. Bra jobbat, assistansbilar! Assistansbilar.